resa började så. Fyra vanliga svenska turister i en gammal sliten Renault. Vi skulle till olika ställen och vi kände knappt varann. Men för att spara bensin och pengar kunde sällskapet nog gå an. Vi vände och vred på vår karta för att hitta en praktisk väg till Nice, via Hamburg och Bryssel och helst också över Genève. Vi var alla ganska beresta och kom med en mängd förslag på nya och spännande platser där man gott kunde stanna en dag. Jag vill leva i Europa, jag vill älska och sjunga här, jag vill skratta och gråta och dansa, jag är yr och förlorad och kär när jag tänker på hela Europa och på oss som hör hemma här. Långt ute på Tysklands hedar blir vi hejdade av en transport. En konvoj av NATO-raketer på väg mot okänd ort. Deras tyngd fick marken och själva där vi satt i vår bil och såg på. Där i döden sa Lena från Småland, den är avlång och silvergrå. Den ska till ett bergrum, sa Anders, och riktas mot Leningrad. Där finns ett torg med små gommor som säljer rönnbärsmarmelad. Vår död väntar nog i Sibirien eller kanske i Texas, sa jag. Varje stridsspets har ett nummer som står för en särskild stad. Jag vill leva i Europa, jag vill älska och sjunga här, jag vill skratta och gråta och dansa, jag är yr och förlorad och kär när jag tänker på hela Europa och på oss som hör hemma här. Jag känner en kille i Grekland, sa Lena, han står i en bar. Aten heter staden han bor i, undrar vilket nummer den har. Jag tror B103 är för London, sa Anders, där har jag en vän. Han jobbar på British Museum, men det var ju länge sen. I Provence är bergen röda och citronträds blomman vit. Nummer C87 har den robot som väntar på att sändas dit. Det var här allting började, sa Peter, som hade varit tyst en lång stund. Från Europa kom Cook och Columbus, och det var här som jorden blev rund. Som en mor med ondsinta söner och ett arv som ingen vill ha. Europa, sa jag, ser ni floden, ren flyter sakta idag. Och på oss som hör hemma här. Jag såg in i backspegelns dimma. Min blick var ganska betryckt. Den sa det finns flera miljoner som lever i ständig flykt. Inte bara från sina länder utan från en hel kontinent. Skulle du kunna leva som dem utan rötter och vandring igen? Jag sa, men de kan vända tillbaka, komma hem igen en dag.
i en framtid när allt är förändrat. Deras bit av jorden finns kvar, men med den kontinent där vi lever repeteras en tragedi, där författarna kallas strateger och de som dör i slutet är vi. Och på oss som hör hemma här.